extrude-funktionen är i tur. Och igen så börjar vi med att gå till edit mode. Och vi ska ta plane selection igen. Med A väljer jag bort alla val. Jag väljer en yta med höger musknapp. Trycker ner tangenten E för extrude. Och jag kan dra ut, trycka ut, förlänga den här ytan. Om jag slår in 1 så kommer den att förlängas med en enhet. Jag väljer en ny yta, E, och jag trycker på 3 för 3 enheter.